bilen rullar, då är det lopp 9 V44 och V33. Här startar inte 8 och inte heller 14. 13 stycken bakom bilen, klart för start. Och de 13 har nu 100 meter kvar till start. They're off. 2 ikon Håleryd provar mot front, utvändigt provar också nummer 4 Roxy LB. Långt ut 7 Stepping Beauty. 7 Stepping Beauty tar hand om ledningen in i böjen. Galopp för nummer 5 Stella Gold. Vi har som andra 2 ikon i Håleryd, som tredje följer nummer 4 Roxy LB. Längre ner på innerspår 1 Sakharov har på sin utsida nummer 3 Global Trademark, där bakom också nummer 9 Thrilling. Kommer upp till 500 meter. Stepping Beauty kommer dit och öppnar halvvarvet på 13,5. Längre ner finns på innerspår nummer 1 Sakharov. Har du bakom sig nummer 15 Anish Best Boy, då pressar nummer 3 Global Trademark mot front. Får nu med 1400 meter kvar ta över ledningen. Snabbt fram i spåren kommer nummer 6 Menominé. Har i sitt släptåg nummer 10 Freddy Islett. Längre ner i ett andra spår där sitter 15 Arnis Best Boy. Har i sin rygg nummer 12 Sea of Heartbreak. Och där framme har vi 3 Global Trademark som strax kommer upp till passering 1000 meter. Får nu sällskap av 6 Menominé när vi nu har avverkat varvet på 16,2. Första häst utvändigt 10 Freddy Islett. Där bakom Menominé i andra Thrilling 13 Quantum Satis. Vi har också 15 Arnis Best Boy 12 Sea of Heartbreak. Det är de som ligger i ett andra spår. Vi har avslutningsvis 11 Il Nostro. När vi nu strax ska ut på den sista bort till långsidan Global Trademark leder. Freddy Islett är på utsidan, tassar ner i andra på ett utvändigt 6 med Menominé i rygg på ledaren Stepping Beauty. Då kommer attacken ifrån nummer 15, Arnis Best Boy får ut framför 13 Quantum Satis med i draget också 12 Sea of Heartbreak. När vi nu har dem i 600 meter kvar, då Global Trademark, Freddy Islett på utsidan, men Menominé som tredje. De försöker spurta långt ner i banan, det är Arnis Best Boy som försöker att förbättra sig, så även 12 Sea of Heartbreak. Vi har 2 hästar, en lucka till tredje, under minut 3 Global Trademark tillsammans med 10 Freddy Islett. Då kommer långt ut i banan 12 Sea of Heartbreak som tar upp jakter mot de bortflyende Freddy Islett och Global Trademark. Vi har dem nu in mot upploppet med 3 Global Trademark främst. Freddy Islett försöker att utmana på utsidan. Global Trademark, Freddy Islett, Freddy Islett, Global Trademark. Sida vid sida in mot linjen. Vi har kort för mål. Utvändigt Freddy Islett invändigt. Försöker Global Trademark att komma tillbaka. Det håller till 3 Global Trademark. Ja, då kommer han på besök för andra gången ikväll, och Daniel och 3 Global Trademark, du fick köra lite grann för att få ledningen. Ja, jag safeade lite från början där och sen vart det döden, så jag tänkte jag prova lite framåt. Han är ju, jag tror Ingvar har ju vunnit med han förut, så han vet ju om liksom att han kan bli lite vass när han får gå utvändigt och sådär, så att han gjorde ju rätt i som släppte. Ja, kändes som att den utvändningen var förbi, var det så? Lite grann så var det, men jag hade ju, vad heter det, ryckhuvan kvar och vill inte dra den liksom förrän han var liksom lite trött, för han har hoppat någon gång när vi gjort det. Grattis! Tack! Ola, det känns väl skönt? Ja, äntligen så känns det väl som att han är lite tillbaka igen. Skadad och så lite förhoppningar 2 gånger och så blir man funderad med lite grann. Ja, han är ju, det är ingen lätt häst, men det finns väldigt mycket i han, så han var väl lite överladdad på Östersund efter 7 månaders vila, och sen behövde den väl ha loppet sist i Umeå, och det var lite trassel på vägen också, men det var skönt att det stämde nu. Ja, det kände du där du stod, kunde du se att han vann? Ja, men han, det är klart att det var stenhårt och det var väl ingen som kunde se det, men det som Daniel säger, han håller sin fart, så det, man och så, hade lite förhoppningar i alla fall. Och så Wickmans referat, han läste ut det klart, eller hur? Ja, det, man kan alltid lita på Wickman. Grattis till dig. Ja, tusen tack. Och tack alla tjejer som har varit här ikväll. Jättekul, och hoppas att ni ställer upp nästa gång också. Stämningen värmer.